Nej men alltså förlåt, men vi måste prata. Vi måste prata. Varför har ingen sagt till mig att det är en bastu hemma i Stockholm just nu? Alltså min lägenhet just nu, alltså jag, det är ingen som har öppnat några fönster i min lägenhet. Så den var en bastu när jag kom hem i natt. För jag kom hem typ vid 3 natt, eftersom jag åkte så här spontant från Spanien. Så fick jag ta det senaste flyget och det sista flyget och det enda som fanns i princip. Ja, ni fattar. Men alltså ser ni mig? Alltså jag är blöt. Det rinner liksom av mig. Jag vet inte vad det där var för glitter. Ja. Sån är jag, sån är jag. Men i alla fall, så jag vaknade upp och jag bara, varför har jag helt fet hy? Som att någon har liksom smort in mig med sour cream och OLV chips liksom. Vad hände? Jag vet inte, skitsamma. Det har ingen sagt till mig och vi måste prata om det. Men ja, så jag ska hämta upp min Dyson fläkt och få en härlig sömn i natt i alla fall. För den vart inte så härlig i natt, för här sitter jag blöt, svettig och inte så sexy. En annan grej, jag måste få berätta en jätterolig grej som faktiskt hände. Förlåt, välkommen till en ny jävla vlogg. Där börjar vi, välkommen till en ny jävla vlogg. Och den här vloggen är från Stockholm. Och det ska hända mycket i den här vloggen. Men innan allt det här ska hända så måste jag berätta en så jävla rolig grej som hände igår på planet. Och jag är ju lite dum i huvudet. Alltså jag är ju lost, jag är ju inte som alla andra. Jag vet inte liksom vad var det som aldrig gick ända upp här liksom. Skitsamma. Vi sätter oss planet, eller vi, jag. Hanna blev ett jättetrevligt par med ett barn. Jag vet, det låter som en mardröm för vissa. Och jag tänkte det också. Men då tänkte jag så här: fan vad jobbigt för dem att resa med barn. Så det gäller att vara trevlig nog och försöka liksom bara såhär, gullig, bla bla bla. I alla fall, sen börjar den här flygvärdinnan som var för övrigt supertrevlig, jag dör för henne. Hon kommer och börjar ge mig mat. Och jag har aldrig, du vet, så här, fått mat på flyget. Allting kostar i min värld liksom. Så att jag har såhär bara, oj tack. Jag tänkte bara att hon ville vara schysst, typ som att man hade en över. Jag bara, ja fan vad schysst, tack. Sen kommer hon tillbaka och bara, vad vill du ha för snacks? Chips, godis, chokladboll, choklad, nötter. Jag bara, vadå? Vadå? Varför får jag allt det här? Hon bara, nej men alltså du har ju bokat plus. Och då ingår det. Jag bara, har jag bokat plus? Jag har aldrig bokat någon jävla plus. Hon bara, jo det har du. Ja, då har jag råkat. Jag bara, vet du vad? Då tar jag en av fucking varje. En av varje vill jag ha. Både choklad, nötter, choklad, chokladboll och allting. Godis, chips, allt vill jag ha. Hon bara, absolut. Då skulle hon gå iväg lite för att hämta en grej. Då säger jag till dem bredvid mig och bara, vill ni att jag plockar något till er? För då kan jag göra det, för jag har tydligen plus. Du vet, känner mig avstöddig. VIP för första gången i mitt liv. De bara, nej alltså vi har ju också plus. Men vi valde att tacka nej, vi vill inte ha något. Då kände jag så här. Åh herregud, det är bara jag som inte är van att få såna här grejer gratis. Som tar en av varje girig liten skitunge. Och de tackar nej. Och jag försöker vara den här, ni vet, bara, hörni jag är VIP, vill ni ha något eller? Ja, ni fattar. Herregud. Men nu är mitt hem ett bombnedslag, för nu ska jag packa upp mitt liv efter en månad i Spanien. Och jag känner mig så tacksam över den här månaden i Spanien. Det har varit så jävla roligt, så jag har mått så bra av det. Men det känns också fantastiskt att vara tillbaka i Stockholm. Och ja, gå tillbaka till rutiner lite. Det vi ska börja med nu i alla fall är att färga håret. Vi ska gå till Antonio och lägga lite bottenfärg och sen lägga en liten toning, just för att nu har det blivit så gult av solen. Det blir så solblek liksom, så jag behöver typ bara kyla ner det lite. Så det gör vi. Nu ska jag sluta prata. Nu går vi mot Antonio. Alltså jag vet inte varför jag såg så himla harmonisk ut precis, men på tal om att jag är ett jävla potatis Estrella chips med sourcream-krydda, så är jag nu ett chips med dipsås. Alltså jag är helt klibbig min hud. Den här fuktiga värmen gör min hud helt insmord, vilket är nice. Men också så här, man bara, jag är inte så svettig som jag ser ut. Eller jo, det är i och för sig. Just det är ju så faktiskt det är. Ja, oh, herregud. Alltså jag vet inte, jag har kommit in i en period där jag tycker det är jobbigt att gå. Jag tycker det är jobbigt att promenera. Jag är trött. Kondition är så jävla tråkigt. Men i alla fall, nu är vi snart hos Antonio och då ska vi sätta igång och lägga i någon kall toning, hoppas jag. Så att det här blir bra igen. Okej, vet ni vad jag kom på? Alltså jag är ju en trevlig tjej, va? Trevlig jävla tjej. Så nu ska jag gå förbi Nybrogatan 38, hämta upp lite frukost och sen gå till frisören. Och jag beställer även frukost till honom för att vinna lite pluspoäng och visa vilken trevlig tjej jag är. Sån är jag.
nu är jag äntligen klar. Nu ska jag hem, packa framförallt, för att jag ska åka ut till landet och vara med Kinsa och Alex och barnen och fira midsommar. Så det är vad som händer. Vi ska ha riktigt jävla mysigt och kaosigt och härligt och underbart, så som vi brukar ha. Så jag tänker vi ber oss hemåt och sen packa och sen åker vi mot landet. Okej, nu har jag börjat packa. Jag har med mig en korg med blommor så vi kan göra kransar. Jag har med mig lite godis, filidutter, smink, bullar, alkohol. Och vad behövs mer? Den här kommer ju fan gå sönder. En väska full med kläder. Ja, jag börjar känna mig jävligt kittad. Vilka jävla tuttar jag har fått. Herregud, vilka tuttar. Nästan så att de ser köpta ut, men det är de inte. Okej, det här är så typiskt mig. Jag vet liksom inte vart jag ska börja. Typ Janni, hon är så organiserad, hon vet vart hon ska börja. Men jag är såhär, när det är så här kaosigt som det är i mitt hem just nu, då är jag så här, vart börjar jag? I vilken ände börjar jag? För mitt huvud är bara så här just nu. Mitt huvud bara snurrar. Jag vill bara sätta mig ner och bara, jag vet inte vart jag börjar. Så ja, man borde egentligen säkert packat i en stor väska istället. Men nu blev det en liten korg, en annan korg och en väska. Det är så det får bli när man heter Tomby. Ja, vet ni vad? Nu åker vi mot landet. Okej, jag är färdigpackad. Allt är in i bilen. Men alltså jag måste bara visa er, det är så sexigt just nu. Kolla på det här. Hur ren är min bil just nu? Alltså hon är så sexig just nu. Snälla, hur ren är hon? Hon glänser, vi kan spegla oss hörni. Nej men alltså det är så snyggt. Det är så snyggt va? Nej, jag ska faktiskt vara ärlig. Jag lämnade in den här sexiga lilla katten på tvätt igår. Så att alltså hon är så sexig nu. Alltså hon glänser, det är nu jag måste ragga upp lite killar. Och bara, vill ni åka med mig kanske? Jag orkar inte skjutsa hem mig, men ni kan få sitta i den. Ja, men alltså hon är så sexig just nu. Jävligt nice. Faktiskt väldigt billigt. Ja, skitsamma. Vet ni vad, nu åker vi ut mot landet, mot Kins och Alex. Men alltså jag är fortfarande strälla chips i ansiktet. Alltså herregud. Ja, nu åker vi mot landet, mot mys. Nu kör vi. Hörrni, välkommen till landet, till trevligheter. Vi har äntligen kommit fram, tänkte jag säga. Men vi kom fram för 2 dagar sedan. För att nu har det varit midsommar, jag är kvar här. Och midsommar var jävligt trevligt. Men fan, midsommar, vilken jävla stress det är. Det är precis som julafton och sånt. Det är bara stress. Men det var trevligt. Och vi hade sol. Så det var väldigt trevligt. Nikola, inte gå ut i bilen nu. Inte gå ut i bilen. Jag älskar att Nikola bara, lilla snigel. Det var en sån där mördarsnigel. Jag bara, gå och ge den till mamma så får hon ett härligt uppvaknande. God morgon. Ja men Nikola, vi ska inte köra bilen nu. Ja ni hör ju. Men det är underbart. Man hör fåglarna. Det är lugnt och skönt. Det är landet. Och den här dagen ska börja med att inte köra bilen nu Nikola. Som ni hör så går det väldigt mycket på repeat också. Men nu ska vi in laga frukost. Jag tror det blir våfflor. Mina mackvåfflor. Så vet ni vad? Jag tycker vi går in och börjar göra dem nu. Jag tänkte eftersom Kinsa började dammsuga där inne så tänkte jag bara att jag kan bara visa deras magiska hus. Det är en sån här liten idyll. Alltså jag tycker det är så jävla mysigt att vara här. Mitt på landet. Verkligen så här idylliskt. Men det är underbart. Så nu ska ni få se. Ja, vi är på landet Nikola. Precis, du har helt rätt. Nej men alltså det är så mysigt här. Jag tycker det är så mysigt. Och igår hade vi alltså långbord här. Så var vi några stycken och åt. Så mysigt. Nej men alltså det är så mysigt. Nikola, ska vi gå in och äta våfflor nu? Ja, kom. Så gör vi det. Nu är det slutpratat om huset och mysigt och landet Nikola. Nu går vi och äter våfflor. Eller hur? Han svarar inte. Men jag tror att det betyder ja. Så nu kör vi. Hon vet inte om att jag filmar henne. Alla, kolla i allt. Smeten är klar, sätt på våffeljärnet. Sätt på våffeljärnet. Det är mamma Gunilla. Det är mamma Gunilla. Nikola. Igen. Nikola.
Av ett äktenskap i Sverige. Är det jag sa? Jag tycker absolut att du ska ta och ladda ner dem på en gång. Man kan lyssna på på dig kläderna. Jag får inte på mig. Om du tar bak liksom så tar jag fram. Vänta. Vänta. Kinsa. Gå sönder. Kinsa. Jag är blöt och sen. Nu får jag göra det själv. Så, det är jättebra. Jättebra. Okej, solen är framme, kläderna är på efter mycket om och men. Så nu ska vi åka in till Norrtälje centrum och äta mjukglass. Förhoppningsvis om det är öppet. Så nu ska jag bara få upp den här jävla grinden. Så, nu åker vi ditåt. Alltså så jävla mysig dag. Och solen kom, så vi har liksom strålande sol. 25 grader och ja, jag njuter. Jag njuter. Nu åker vi, äter mjukglass med strössel. Fy fan. Snälla vad gott. Oj, oj, oj. Wow. Wow. Får jag smaka din? Får jag smaka din? Du har exakt likadan fast du har strössel. Men snälla, du behöver inte suga av hela glassen. Gud, varför flyttar vi inte bara hit? Ja, det kan vi göra. Du bara, ja, jag bor ju här. Ja, jag bor här. Jag har ju ett hus här. Nej, jag måste flytta hit sen. Jag. Jag får mycket mer för pengarna. Det finns glass, det är trevliga gator. Det här är som typ Gotland. Ja. Så som bor här, bara, nej, inte riktigt. Men bara väldigt, väldigt mysiga gator och mysig stad. Och så vill jag bara säga en grej. Kinsa är så jävla ful. Hon är så här, vi tar en liten promenad till. Ja, men lite till. Och Alex och jag bara, men nu kan vi åka hem. Nej, men lite till, det är så mysigt. Att det enda hon ville hitta, det var en rosvägg så hon kunde ta en bild. Men nu gör vi det nu, Kinsa. Då kör vi. Ja, men känn bara. Ja, jättesnyggt, wow, wow. Jättesnyggt. Baragas. Baragas, Kinsa. Baragas. Så, nu räcker det. Nu räcker det. Nu åker vi hem. Kom nu, Nikola. Nej, nej. Nej, det finns ormar här. Jag är livrädd. Kom nu. Ja, nu är vi tillbaka hemma i alla fall. Och vi ska grilla och härligheter. Men en rolig grej som Alex sa var att när man kör in till Alex och Kinsas landställe så står det deras ställe är in till vänster. Men till höger så står det Karlösa. Så då drar Alex en sån där genuint skämt och bara, men Klara, om du svänger höger svänger vi vänster. Jag bara, vadå? Han bara, det var ju Karlösa till höger. Jag är ju Karlös. Jag har ju ingen kar. Så jag borde svänga höger, tyckte han. Roligt skämt. Nikola, kom nu. Han lyssnar inte på mig. Inget barn lyssnar på mig. Vad är grejen? Ja, men nu går han igen. Nikola, kom nu. Kom nu. Kinsa, du får komma. Tycker du sköter det så bra själv? Nej, kom. Men bär hit honom. Jag har försökt. Nu går vi, Nikola. Hjälp, Nikola. Så ja. Då kommer vi hem igen till mamma och pappa. Så. Nu stannar du där. Kinsa? Perfekt övning för dig. Nej, det är ingen övning. Jag är ju karlös. Jag ska ju in till höger.
Jag har berättat. Inte så länge till. Nu får han mygg. Ja, nu ska vi i alla fall äta grillat här. Det blir oxfilé och annat nice. Men nu när grillen håller på att sättas igång så bestämmer sig jag och Alex för att göra lite sangria. Fy fan, vad trevligt. Viva la Spanja. Jag ska bara ta lite mynta här i trädgården. Alltså det här är väl en dröm. Alltså kolla, så jävla idyll alltså. Fy fan vad trevligt. Ja, då har vi lite mynta här. Så. Och kanske en till. Så. En till. Så. Alex, den var god. Är det så? Fräsch och god. Ja, bra. Kom ut. Ja, jag ska bara hacka. Jag ska fixa lite smöret. Nu är hon skitpackad. Hon har druckit så mycket här nu. Det är det jag gör det här klippet. Vad säger du? Nikola! Slut! Nu är det slut, Nikola. Nu ska jag nog ta lite till. Och du leker med bollen, ja. Mm, perfekt. Full. Nej, nu ska vi hämta alltså. Det räckte inte med, vad heter det där? Vad heter det där? Persilja. Nej, vad heter det där jag hade i drinken? Mynta. Mynta. Det räckte inte med den, nu ska vi även hämta timjan. Vilken nu det är? Den som ser ut som barr. Den här då, eller? Ja, jag tycker inte det ser ut som barr, men det var hans förklaring. Ja, din. Mm, räcker det eller? Vi vill ju inte att Alex blir arg på oss. Nej. Varför ligger basilikan ner? För att något litet äckligt barn har väl trampat på den. Kanske ska vattna lite. Något litet monster har väl trampat på den. Så. Perfekt. Det går inte så bra för mig att gå här på de vassa stenarna. Kom då! Jag kommer! Jag vet inte om han kommer vara så ny med det där. Jag tror inte det heller. Han sa också att jag ska klappa in det. Var det så här du menar? Det är jättebra för det blir så... jag klappar om du vill det. Det kommer bli otroligt mycket smak av det här. Nej, inte han, inte han. Jag gör det nu. Han, vart är nyckeln? Har du tvättat händerna? Ja, det har jag gjort. Alltså i senast... I morse. God morgon, jag är fett trött. Och nu åker jag hem från landet. Det är tisdag och jag kom inte. Nej, det är måndag. Det är måndag, jag kom inte härifrån. Det är så jävla mysigt och avkopplande att vara här. Men nu är jag på väg tillbaka hem. Och den här vloggen ska ju fan komma upp om 2 dagar. Så nu måste jag hem. Den ska klippas, allt det här. Så tack för att ni kollade, hoppas att ni uppskattar den här. Även fast den kanske var lite rörig fram och tillbaka. Hur som helst, vi ses några dagar. Hej då!